Wat du ser är vad du får. Enkelt och behagligt utan datum på. Romantik är som medicin. Varje litet piller gör under en nutid. Alltid någonting, mer än ingenting. Alltid någonting. Vi gör det som hundar och getingar gör. Vi tar för oss och jag ger dig det som du vill ha. Kvalitetsgaranti. Investera nu, vi delar jämt. Fast jag kan stå till tjänst med 100%. Det du ser är det du tar. Vi hittar nog balansen i våra ideal. Alltid någonting, mer än ingenting. Alltid någonting. Vi gör det som hundar och getingar gör. Vi tar för oss och jag ger dig det som du vill ha. Kvalitetsgaranti. Det finns några visdomar som är rätt bra. Och räntan är dubbel just nu. Vårt mål är en glimt av total harmoni. Säg vad tror du, har vi en deal? Kvalitetsgaranti. Så låt oss vara lika barn som alltid leker bäst. Alltid någonting, mer än ingenting. Alltid någonting. Vi gör det som hundar och getingar gör. Vi tar för oss och jag ger dig det som du vill ha. Kvalitetsgarantin.